God kväll kära vänner. Jag tänkte bara visa. Min dag har varit hektisk. Hektisk. Jag har bytt mina däck nu. Alla hjul är mud and snow. Bakdäcken är godkända. Framdäcken är mud and snow. Icke godkända för nordiskt bruk. Men det är likadana fälgar på alla hjul. Fantastiskt. Alltså, stress. Men jag har varit här. Har ni varit här på Gränby Centrum? Flying Tiger Copenhagen. De har så roliga grejer. Jag har köpt den här. 7 brädspel i ett. Bara den grejen. Jag har köpt den här. Wow. Så vacker tekanna i gjutjärn. Och idag har jag börjat festa. Börjat fira in helgen redan. Så jag köpte de här. Så, nu är det fest. Och så är jag ju Kina-fräst, så jag har köpt den här. Jag har mycket i bambu, en ostkupa i bambu och allt möjligt i bambu. Jag är fräst på bambu. Jag är Kina-vän, då måste man gilla bambu. Sen så var jag på Helping Hand och tittade, lämnade lite grejer. För jag håller på att flytta och gömma mig grejer. Och då till woken så har jag sett att många använder såna här klämflaska för att det ska vara jämnt med fett runt om. Man så här som en ketchupflaska. Men då hittade jag den här. 35 spänn. Och det är som en cherrykork. Och då kan man ju strila för det är en sån liten öppning. Och så kan man ju liksom strila oljan så här. Mycket mer elegant ju. Ascoolt. Och så var jag ju, och eftersom det är, vi firar in helgen lite tidigare och köpte det här. Australiensiskt vin. För att, som ni såg igår från UR Play, vackra tågresor. Wow, jag vill till Stora Barriärrevet och dyka. Dit ska jag. Och nu är det nästan tomt i vinkaraffen. Och då är det dags att fylla på den. Och då gör vi så här. Nu ska vi se. Vad fan, hur byter man? Vi gör så här. Så, trevlig helg.